Okej, tjena sammans, välkommen till en video. Idag ska vi faktiskt med en video där jag tippar VM. Det är inte sjukt roligt. Vi ska tippa VM. Det finns en sida som heter Telegraph någonting. Jag länkar den, kan jag också göra detta. Så ska vi tippa VM. Så ni ser egentligen vad som händer. Så nu kör vi igång. Förlåt att det inte kom en video på 5 dagar. Jag tror att i den här gruppen tror jag Uruguay kommer detta. Sen vill jag att Egypten kommer tvåa. Och det tror jag också. Men Ryssland... Jag säger Egypten. Det är kul för Salado, men Ryssland är hemma. Men jag säger Egypten. I denna gruppen tror jag faktiskt att Portugal kommer etta. Och sen Spanien tvåa, det är ganska självklart. Och sen i den här gruppen tror jag helt klart Frankrike kommer etta. Och Danmark, de kommer nog tvåa. I grupp D borde ju Argentina vinna, det tror jag. Och sen Kroatien kommer tvåa, tror jag. Och i grupp E, det här går ganska snabbt nu. Jag vet inte varför. Jag tror faktiskt Brasilien tar hem det. I den här gruppen. Riktigt fint lag. Jag tror de flesta håller med mig. Sen är det svårt. Schweiz, Costa Rica eller Serbien. Det är fina lag. Costa Rica är bra förra året. Tror inte de går bra, så inte Costa Rica. Men Serbien känner inte heller att de går. Men Schweiz. Jag tror faktiskt Schweiz går vidare. Tyskland kommer etta. Sen vill jag ju såklart att Sverige kommer tvåa. Det är svårt. Alltså Mexiko kan slå Sverige. Men vi måste säga Sverige ändå. Alltså i grupp G, Belgien, Panama, Tunisien och England. Jag tror ni håller med mig på det. Belgien kommer etta. Så vi klickar i det. Så. Och sen tror jag att England kommer tvåa. Jag tror dock, alltså Belgien tror jag kommer etta för de har ett fint lag. Bra defend, bra mittfält, bra anfall. Jag vet inte varför jag sa defend, men... Och så England, de har ett stabilt lag. Jag tror Belgien vinner den matchen mellan Belgien och England. Och så tar Belgien vinsten. Polen, Senegal, Colombia och Japan är i grupp H. Men sen Senegal, alltså jag känner att de kan vara lite underdogs här. Och faktiskt ta Colombia. Japan är helt borta och cyklar liksom. De är helt borta. För Senegal har liksom Mané, de har Diouf, de har Vadran, Göye, de har Coyote, de har Koulibaly. De har väldigt fina spelare. Colombia, jag tror Senegal tar det alltså. Jag tror Senegal går om Colombia detta året. Att Colombia inte klarar av det, för att de var åttondelsfinalen nu, eller round of 16. Jag tror det är åttondelsfinalen, det borde vara det. Vi börjar direkt. Uruguay mot Spanien. Alltså det är två riktiga lag. Alltså det är liksom... Jag hoppas Spanien på de två. Så jag tror Spanien. Jag tror Spanien går lite längre. Portugal, Egypten. Jag vill ju att Egypten går vidare på den. Men jag tror Portugal. Alltså det är... Tyvärr. Alltså jag vill att Egypten ska gå långt för Salah liksom. Men ja. Frankrike mot Kroatien. Kroatien har fint lag faktiskt. De har väldigt fint mittfält. Ganska bra anfall också. Men Frankrike har bättre lag. Alltså, det sa jag också i min Q&A, tror jag. Så vi talar om Argentina mot Danmark. Jag tror det är ganska lätt. Vi säger det på 1, 2, 3. Det är Argentina. Danmark, jag tror inte de har så stor chans i det där. Alltså, och sen har vi ju Brasilien mot Sverige. Där tar ju Brasilien lätt. Alltså, det är inget snack om saken. Och sen Tyskland, Schweiz. Jag tror ni håller med mig. Det är Tyskland. Belgien, Senegal. Alltså, jag vill ju såklart att Senegal ska ta den också. För det är kul med lite underdogs, eller vad man säger. Men jag tror såklart Belgien tar den. Alltså det är fint lag Belgien har. Och sen den här är intressant. Polen mot England. Jag tror Polen tar den, va? Polen har ett fint lag. De har väldigt fina spelare. Jag säger det till alla lag nästan, men ja. Jag tror Polen drar som en Island i EM faktiskt. Så jag tror Polen på den där alltså. Sen har vi kvartsfinalen. Spanien mot Frankrike. Jag säger Frankrike. Jag säger Frankrike på den. Det känns som Spanien, det går bra. Men jag tycker Frankrike tar den. Portugal, Argentina. Jag tror Portugal åker. Jag tror de går långt. Jag tror Ronaldo får det fint. Men jag tror Argentina tar den matchen. Det är liksom Ronaldo versus Messi. Jag tror Argentina... Sen har vi semifinalen. Frankrike mot Brasilien. Ja, jag tror det är Brasilien som tar den. Det är en fin match där och så, ja. Det kan det bli som förra året, 7-1, vem vet, ingen aning. Argentina mot Tyskland, och det här får jag tänka lite till. Förra årets VM-final,
Götze sätter den i, jag vet inte vilken minut det var, men det var på förlängning. Riktigt fint mål, säker en kille. Alltså jag vet inte, jag får ringa en kompis. Jag ringer Carl William. Så. Tjena! Jag har en svår fråga här. Vilka tror du vinner då? Argentina och Tyskland i semifinalen i VM? Ja, jag tror lite också det. Det är ju Portugal liksom. Ja. Ja, men jag säger Argentina då. Ja, okej. Ja, hej då. Va? Varför undrade du? Jag spelar in en video. Aha. Alltså vilken kille. Riktigt skönt. Han sa Argentina, han är på det. Han är liksom, han gillar Dybala. Det var han som var med i fotbollschallengen. Och den snygga rabona. Ja, Argentina, vi litar på Kalle. Vi kör. Och Brasilien mot Argentina. Alltså det känns lite som att det kommer vara Argentinas år. Detta året. Att de liksom går långt. De får det. Så jag säger Argentina där. Alltså de tar hem det på anfallet. Alltså det känns lite konstigt att säga Argentina. Alltså kommentera gärna vilka som ni tror vinner av Brasilien och Argentina. För jag, det är 50-50 för mig. Alltså jag gillar båda länderna. Så i alla fall, tack så sjukt mycket för att du kollade på denna video. Glöm inte att prenumerera, likea och kommentera som sagt. Så ses vi i nästa video. Ha det bra.